Först skulle jag säga att jag beskriver den verklighet som jag arbetar i, som jag ser varje dag. Och faktum är att det kommer människor som är döende till oss. Jag frågade en kollega innan jag åkte hit, vad ska jag säga? Ja, men berätta om den där veckan när jag hade 4 stycken som ringde för nybesök som var döende. En hade aldrig fått tiden för hon hann att dö. Dels är det så att det är mycket svårt sjuka människor som tvingas söka försörjningsstöd. Jag tycker det är en skandal oavsett hur många det är. Sen tänker jag på det här med arbetsmarknaden, att alla ska prövas mot en arbetsmarknad som inte finns. Jag har en av mina klienter som är svårt fysiskt funktionshindrad och har personliga assistenter dygnet runt. Ingen vill ta den här personen som praktikant ens. Så det handlar om den här arbetslinjen, om vi ska ha människor ut i arbete, då måste det finnas arbeten också. Annars så blir man bara nedslagen och får dålig självkänsla och känner sig ännu sämre. För det finns ju de som vill jobba, men det är ingen som vill ha en människa som har något funktionshinder. Jag tänker på det här, det pratas ofta om att vi ska inte gå tillbaka till det gamla. Och då tänker jag på det gamla, hur det var på 50-talet. Där vi inte kunde vara sjuka eller vara beroende av anhöriga för att överleva. Det är där vi befinner oss idag. Och är du sjuk och inte har din försörjning och tvingas söka socialbidrag eller försörjningsstöd, så innebär det att du får inte ha en bostadsrätt, du får inte ha för hög hyra, du får inte ha pengar på banken. Har du någon som du bor ihop med som har inkomst, så räknas den inkomsten. Du ska lämna ett kontoutdrag varje månad. Du kontrolleras genom olika åtgärder hela tiden. Jag tycker vi bör gå tillbaka till 50-talet. Jag tycker det är skandal. Och sen så skulle jag vilja säga också det här att det är en stigmatisering av människor idag som jag tycker otäckt likt någonting som var på 30-talet. Att man jagar människor som är svagast i samhället. Det är kompletterat, inte ens givet att man får försörjningsstöd, för försörjningsstödet räknas ju per hushåll, så om man är gift eller sambo med någon så kan det hända att man blir tvungen att bli försörjd av sin sambo. Det är ju verkligen återgång till gamla tider. Sen är det ju ingen som tycker att man ska gå långvarigt och passivt sjukskriven. Ingen som tycker det. Det är inte heller så att människor tycker att det är kul att vara arbetslösa, och det är heller inte så att man får försörjningsstöd för att man inte har lust att jobba. Det är myter som har spridits. Jag var under en period kommunalpolitiker i Stockholm och satt i en stadsdelsnämnd förra mandatperioden faktiskt. Men vi såg hur det såg ut på försörjningsstödssidan och vilken mån det var arbetslöshet som var grunden. Vi hade alltså inga där det var renodlat arbetslöshet som var anledning till försörjningsstöd, utan våra arbetslösa hade olika funktionsnedsättningar. Sen hade vi också ett gäng då nyanlända svenskar och nyanlända flyktingar. Ibland man behövde lära sig svenska, man har funktionsnedsättningar, det är missbruk. Vi hade alltså ingenting av människor som hade enbart för att man var frisk arbetsför, hade fått utbildning och kunde få jobb. Sådana, det förekommer inte. Vi hjälper faktiskt människor att komma i arbete under förutsättningen att man är arbetsför. Men nu sitter vi på socialbyråerna här och har människor som faktiskt inte klarar att arbeta, men de är utförsäkrade och man har funktionsnedsättningar och vi är rätt maktlösa egentligen. Det jag kan tycka att de som nu, oavsett lite olika hur det ser ut i Sverige, vad man borde sätta in stötarna, det är faktiskt inte att pressa arbetslösa eller sjukskrivna människor, men sätt istället in jobbet på arbetsgivarna, sätt press så att man faktiskt underlättar för människor som inte har full arbetsförmåga att arbeta på hel och deltid. Jag jobbar numera fackligt en hel del med rehabiliteringsfrågor bland annat. Alltså de här jobben som många skulle behöva och kanske faktiskt klara av om det går helt och på deltid, det är lätt rörligt arbete med möjlighet att vila. De finns inte längre, men de skulle behövas och de kanske faktiskt skulle kunna underlätta också för oss andra som har full arbetsförmåga. Jag har jobbat inom den offentliga sektorn i snart 40 år. Jag måste säga att jag tycker att arbetsmiljön har förändrats otroligt mycket under de här snart 40 åren inom den offentliga sektorn, som framförallt är en arbetsplats för oss kvinnor. Och jag tror nog att det är en stor del av orsakerna ändå till att den långa sjukfrånvaron har ökat. Och jag tänker också på sjuknärvaron som har ökat på våra arbetsplatser.
vi går till jobbet när vi är sjuka. Och jag tror att det har konsekvenser på längre sikt. Det har blivit en allt mer slimmad arbetsmarknad. Och för att hänga med så måste man jobba och gärna jobba över också. Sen vill jag säga någonting om konsekvenserna av den här nya socialförsäkringen och nya sjukförsäkringen. För det är så att det är många, många människor som kommer idag och söker försörjningsstöd, socialbidrag, som är svårt sjuka. Jag är socialarbetare och jag jobbar med sjuka människor. Jag ska sitta och titta på läkarintyg och titta på diagnoser och bedöma saker som jag har ingenting med att göra, som är en medicinsk fråga. Och jag tycker att det är fruktansvärt det här nu med att det finns en tidsbegränsad sjukpenning. Och jag skulle vilja säga från mig och alla mina kollegor som jobbar med försörjningsstöd och utifrån alla klienter som vi träffar, att förhoppningsvis tar man bort den här tidsbegränsningen. Och förhoppningsvis att människor får en trygg försörjning från sin sjukpenning under rehabiliteringstid och under den tiden som man har en arbetsprövning på Arbetsförmedlingen. Det här nätverket bildades av ett gäng socialarbetare förra vintern. Och det kan vi tacka socialborgarrådet i Stockholm för. Hon var nytillträdd, kom på ett möte och skulle träffa ett gäng oss från de fackliga organisationerna. Hon hade varit socialborgarråd i 2 månader och man visste genast med bestämdhet att vi kunde effektivisera verksamheten. Springa fortare, prata fortare än hon hade tänkt sig. Vi har ju länge haft en väldigt orimlig situation inom socialtjänsten. Vi ska hela tiden göra ett bättre jobb för mindre pengar med fler klienter. En omöjlig ekvation och hon var fullständigt oförstående. Vi retade upp oss ganska ordentligt och sen började vi diskutera efteråt några av oss att ja, vi har ju faktiskt en del i det själva. Vi berättar för lite om hur det ser ut och hur våra klienter har det. Vi måste själva se till att sprida ut information. Vi är medskyldiga till alla de här missuppfattningarna när man tror att man får försörjningsstöd för att ligga på sofflocket och låta sig eller att vi inte rehabiliterar människor. Och sen började vi träffas och vi skriver artiklar, deltar i debatter som här till exempel och hur man försöker sprida informationen om hur verkligheten ser ut, vår verklighet och framförallt våra klienters verklighet. Jag tycker det viktigaste är att när man är som mest behövande och har det som svårast när man är sjuk, så tycker jag att man ska ha rätt till en trygg försörjning. Inte bollas fram och tillbaka till olika myndigheter. Och så tycker jag att det ska vara en myndighet som har rehabiliteringsansvaret. Jag tycker ju då att man ska lägga mer ansvar på arbetsgivarsidan när det gäller möjligheten att få arbeta. Nu så ställs det våldsamma krav på arbetssökande både från socialtjänstens sida och från arbetsgivaren. Alltså ibland är det åtgärder som är, men jag vet inte om man ska skratta, gråta eller bli förbannad. Men arbetsgivarsidan ska också ha en skyldighet att anpassa arbetsplatsen. Jag kan hålla med dig sådär, det är ju inte så att man är antingen att man kan ha en begränsad arbetsförmåga. Men då måste ju också arbetsgivarsidan vara beredd att anpassa arbetsplatserna så att man har möjlighet att fortsätta arbeta. Sen måste jag också replikera lite dig från Folkpartiet. Det är ju inte så att någon har sagt här att den som kan arbeta inte ska ha möjlighet att arbeta, men det är alltså ett gemensamt ansvar. Om man sen säger att den som är sjuk ska ha sjukersättning, ja. Men alltså är det inte så att sjuk det är inte så här. Det är inte så att det finns tidsgränser för sjukdomarna. Det är inte så. Om man är svårt sjuk så kan det pågå utan tidsgräns. Och har man inte arbetsförmåga, då ska man inte behöva ha arbetssökande. Då ska man kunna genomgå rehabilitering och få tillfrisknande. Go, go.